Industrialiseringen innebär att vi går över från att använda muskler som kraft till att vi börjar använda samma mekanik som kraft. I ett samhälle med muskler som den stora kraften så kan man använda både människors muskler och djurs muskler för att utföra arbete. I ett samhälle med mekanik som kraft använder vi till exempel järnväg för att flytta material och människor. Under andra hälften av 1700-talet så blev Storbritannien det första landet att påbörja industrialiseringen av samhället. Vi talar om den industriella revolutionen, men processen att industrialisera går långsamt och delar av världen är fortfarande inte industrialiserad. Är industrialiseringen en revolution i och med att det är en långsam process i samhället eller inte? Det fanns ingen som hade planerat för att man skulle industrialisera samhället. Aktörer som Alfred Nobel och företag bidrog med sina uppfinningar till att industrialiseringen kunde genomföras. Även regeringar har bidragit till att man fått fart på industrialiseringen. De har sett den som en viktig faktor i samhället. Idéer och teknik behövs för att få fram de maskiner som behövs för att gå från muskler som kraft till mekanik som kraft. Kapital, råvaror, arbetskraft och en fungerande marknad behövs för att industrialiseringen ska kunna ta fart. Transporter så att man kan få in råvaror och ut produkter är också viktiga. Järnvägen hade stor betydelse för industrialiseringen. Industrialiseringen gav upphov till tankar och idéer om att i takt med att fler tjänade allt bättre så skulle man kunna få ett bättre samhälle. Industrialiseringen bidrog till en ökad vilja att ta risker att vara med och driva utvecklingen framåt. Fler ville vara med och utveckla produkter och vi fick både intresse av att tjäna pengar och att man var tvungen att visa framfötterna för att hänga med i utvecklingen. Så att konkurrenten, den man tävlar med, inte hinner före. Situationen i Storbritannien uppfyllde de förutsättningar som krävs för att man ska kunna påbörja en industrialisering. Exempel på detta är att man hade en fungerande handel, fungerande konkurrens, satsade på bättre och säkrare skepp och skydd för handeln från exempelvis pirater. Andra exempel på att förutsättningarna var gynnsamma för industrialisering i Storbritannien var att nya idéer tilläts växa fram. Man hade banker där man kunde låna så att man fick fram kapital. Man hade fungerande transporter med sin handelsflotta. Jordbruket blir allt bättre på att producera mat och andra livsmedel. Och det behövs som en följd av maskiner och mindre folk i jordbruket. Det som tidigare behövdes i jordbruket behövdes inte längre där och flyttade in från landet till städerna. För att arbeta i fabrikerna som växte fram vid den här tiden. Vi får ett fenomen som kallas för urbanisering. Det vill säga att människor flyttar i allt större utsträckning från landet in till städerna. Något som fortsatt pågår också i våra dagar. År 1850 var det flera länder som hade börjat sätta fart på att utveckla industrin och utveckla sin industrialisering. Man var rädda för att Storbritannien skulle slå ut de egna jobben i det egna landet runt om i Europa. Portugal, Nederländerna, Preussen, Frankrike runt Paris och norditalienska stater är exempel på länder eller stater som började industrialiseras runt 1850. Utanför Europa började även USA och Japan haka på tåget med industrialisering. Industrin utvecklas under 1800-talet och man får allt effektivare maskiner. Motorer som bränner bränslet tar över från ångkraften och senare kommer även elektriciteten. Industrin tvingas till utveckling för att få bort klossar i systemet som blockerar vägen framåt. Till exempel utvecklas textilindustrin med spinnmaskinen, vävmaskinen och symaskin. Just utifrån att man hade klossar som blockerade vidareutvecklartanken i industrin. Den optimism som funnits kring industrialiseringen har till viss del i alla fall bytts ut mot oro idag över situationen på jorden. Klimatet har som en följd av våra utsläpp från förbränning av kol och olja till exempel påverkats rejält. Forskarna tror att jordens temperatur kan stiga globalt med mer än 2 grader. Det låter inte mycket, men det kommer få förödande konsekvenser med stigande havsnivåer, kraftigare stormar och så vidare.